Mina bonusbarn skulle komma ner på semester hos oss i Kungsbacka från Ljusdal där en av dem bor. I fredags natt så lämnade SJ dem på perrongen klockan 12 på natten då deras vagn inte var med i nattåget. Det kom ingen info via sms, ingenting. Och barnen fick ingen hjälp på kön till SJs kundtjänst på ungefär 3 timmar. Så lämna 2 stycken tonåringar där mitt i natten när det dessutom är en gatufest känns inte riktigt som ett ansvarsfullt agerande av SJ. Det värsta av allt är att det har gått 2 dygn till och de är fortfarande inte hemma. Så att nu sätter jag mig i bilen och kör 6-7 timmar ungefär för att hämta upp en av dem. Den andra, han ger upp och åker hem till Ljusdal och slopar sommarlovet här nere för att han törs inte lita på att han kommer hem igen med SJ. Och vad säger barnen om det här? De är jätteledsna. Jag har två jätteledsna bröder som normalt sett bor 75 mil ifrån varandra. Som sitter och gråter på perrongen där den ena inte vågar komma ner och hälsa på för han vet inte om han kommer komma hem med SJ. Så vi ser att det är en omöjlighet att de kommer ner idag om inte jag åker upp och hämtar dem.